Hej på er! Tobias Kjellqvist heter jag. Idag ska jag visa er hur vi blandar till en riktigt fräsch renande drink. Ett avloppsrör. Vi börjar med vattnet. Vi hämtar det från älven här bakom mig precis. Vattenverket har vi alldeles bredvid. Vi tar i några isbitar. Lite gurka. Så det är fräscht och gott i med dem. Krydda med lite mynta. Och så fräschar vi upp det med limen. Ett par skivor lime där. Pressar vi lite extra. Och sist men inte minst, röret. Ett avloppsrör. Ha en riktigt fin sommar.